29. 29. 29. U restoranu 1. På restaurangen 1. På restaurangen 1. Da li je stol slobodan? Är bordet ledigt? Är bordet ledigt? Molim vas, htjela bih jelovnik. Kan jag få menyn, tack? Kan jag få menyn, tack? Što možete preporučiti? Vad kan ni rekommendera? Vad kan ni rekommendera? Rado bih pivo. Jag ska be att få en öl. Jag ska be att få en öl. Rado bih mineralnu vodu. Jag ska be att få en mineralvatten. Jag ska be att få en mineralvatten. Rado bih sok od naranče. Jag ska be att få en apelsinjuice. Jag ska be att få en apelsinjuice. Rado bih kavu. Jag ska be att få en kaffe. Jag ska be att få en kaffe. Rado bih kavu s mlijekom. Jag ska be att få en kaffe med mjölk. Jag ska be att få en kaffe med mjölk. Sa šećerom, molim. Med socker, tack. Med socker, tack. Htjela bih čaj. Jag skulle vilja ha en te. Jag skulle vilja ha en te. Htjela bih čaj sa limunom. Jag skulle vilja ha en te med citron. Jag skulle vilja ha en te med citron. Htjela bih čaj sa mlijekom. Jag skulle vilja ha en te med mjölk. Jag skulle vilja ha en te med mjölk. Imate li cigarete? Har ni cigaretter? Har ni cigaretter? Imate li pepeljaru? Har ni en askkopp? Har ni en askkopp? Imate li vatre? Har ni eld? Har ni eld? Nedostaje mi vilica. Jag har ingen gaffel. Jag har ingen gaffel. Nedostaje mi nož. Jag har ingen kniv. Jag har ingen kniv. Nedostaje mi žlica. Jag har ingen sked. Jag har ingen sked.